Svartträskgruvan är en nedlagd gruva nära Storuman i Västerbotten. Eftersom gruvan gått i konkurs finns inga pengar för sanering. Men länsstyrelsen har fått statliga bidrag för efterbehandling och gett Sveriges geologiska undersökning i uppdrag att återställa området till naturen. Som det ligger nu ligger det och lakar och sprider tungmetaller, mest zink. I höga halter som kommer ut härifrån, men även nickel och kadmium lite grann. Och det är att gråberget vittrar sönder och så lakar det ut med regnvatten. På området finns bland annat två dagbrott, södra och norra. Upplag av gråberg och en slamdamm med en kalkningsanläggning för att rena förorenat gruvvatten. Tanken är att vatten från dagbrotten ska renas här innan det rinner ut i vattendragen. Men eftersom dammen har blivit full de senaste åren har reningen inte fungerat som den ska. Om man inte tar bort det här så kommer man att behöva en vattenrening under säkert 100 år framöver. Metoden styrs av en efterbehandlingsplan. Det handlar om att återfylla norra dagbrottet med det förorenade gråberget och sen täcka med ett tätskikt och därefter fylla bägge dagbrotten med morän och till sist göra området grönt igen. Det förorenade slammet i reningsdammen muddras och pumpas upp till ett antal geotuber som är en typ av gigantiska säckar med en massa små hål i som släpper ut vattnet och lämnar kvar tungmetallerna. Till sist ska dammen rivas och återställas. Nu håller de på och gräver ur gråbergshögen, fyller i dumprar och sen så ska de köra det till norra dagbrottet. Att flytta det förorenade gråberget till norra dagbrottet pågick under större delen av vintern och i början av sommaren var dagbrottet fyllt. Det mindre södra dagbrottet var då redan täckt med ett lager av morän och i början av juli var det klart för insådd av gräs. Frön blandas med vatten och sprutas ut över området. Den här typen av gräsfrön har den stora fördelen att det tar fäste och börjar växa i nästan vilka jordar som helst. Det mycket större norra dagbrottet tog längre tid att fylla. För att inte det förorenade gråberget ska vittra så kalkar man mellan de metertjocka lagren av gråberg. En kraftig jordvall som används som bullerskydd under gruvdriften rivs nu också och används som fyllnadsmaterial. Och så var det muddringen av slambassängen. Här är den flytande grävmaskinen utrustad med en slags dammsugare som suger upp slammet i dammen och pumpar det upp till den högt belägna avvattningsytan med geotuber. Halvvägs upp står pumpstationen som också tillför en polymer, ett ämne som gör att de fasta partiklarna i slammet klumpar ihop sig och gör avvattningen mer effektiv. Det som blir kvar i geotuberna efter avvattningen kommer troligen att deponeras i en del av norra dagbrottet. Beslut om det kommer att fattas under 2017. Geotuberna är från början en kanadensisk innovation som används på många håll i världen vid avvattning av sediment och slam. Men tekniken har aldrig tidigare använts för avvattning av gruvslam i Sverige. Vattnet som sipprar ut genom porerna i tuberna rinner sedan ner i ett dike som därefter leder vidare ner till vattenreningen. Men hur vet man att reningen fungerar? Vi har ju ett kontrollprogram nu som vi kommer följa i 3 år framåt till att börja med. För att följa upp då hur det ser ut både efter att de sanerar här uppe och hur det kommer att se ut fortsättningsvis. Då. Man tar prover på både ytvatten, grundvatten och i dricksvattenbrunnar. Om man börjar med ytvatten, det är ju mycket diken och så uppifrån gruvan. Då. Och där kan det ju spridas väldigt mycket. Och sen har vi grundvattenrör utplacerade på gruvområdet för att se om det har spridit sig till grundvatten där då. Och sen dricksvattenbrunnarna nedströms gruvan också så att inte de blir förorenade. I projektet görs också biologisk provtagning. Biologiska prover, det är ju det som visar vilken effekt har de här halterna av tungmetaller på det biologiska livet. Det handlar om allt från alger till fisk. Och det här är ju Gunnarbäcken. Den rinner senare ut i Juktån och sen rinner Juktån ut i Umeälven. Populära sportfiskevatten. Just den här dagen sätter Dan ut passiva vattenprovtagare. Och dessutom tar han algprover från stenar i vattendragen.
Just nu så är det alldeles för höga halter av tungmetaller i vattnet som kommer från gruvområdet. I slutändan så är det ju vi som är toppkonsumenter av det här. Vi äter ju inte kiselalger, men vi äter ju fisk. Och är det för höga halter så byggs det ju på i kedjan. Så är det höga halter i kiselalger, då kommer det till insekterna och sen kommer det till fisken och sen kommer det till oss. Därför är det naturligtvis mycket viktigt att efterbehandla Svartträskgruvan. Men fortfarande återstår en hel del jobb de närmaste 2 åren. Allt kontroll- och mätningsarbete har också inneburit att man upptäckt att en liten kärn 1 kilometer nedströms slambassängen är förorenad. Den kommer nu att muddras och renas med samma teknik som dammen. För i slutändan vill vi förstås kunna släppa ut vattnet utan rening och utan risk att påverka naturen.